Efter långa förhandlingar kom facket och arbetsgivarparten Visita nu ikväll överens om ett nytt avtal för 100 000 anställda inom besöksnäringen. För receptionisten Caroline Varklo på Hotell Terminus i centrala Stockholm och andra i den slitiga branschen innebär det ungefär 550 kronor mer i lönekuvertet. Jag tycker det är jättebra för att alltså vi har extremt mycket att göra hela tiden. Och det är ju en rolig bransch, men det är många som lämnar den på grund av att det är dålig lön. Och då blir det ju hela tiden nyanställningar som måste man lära upp. Och det är ju bättre om folk stannar och trivs på sitt jobb. Då kan de göra ett bättre jobb. Det går bra för besöksnäringen i Sverige. Och även om man fick bjuda till är branschen nöjd med ett långsiktigt avtal. Det här skapar stabilitet för hela vår näring. Och det skapar en trygghet för medarbetarna i vår näring. Det är bra med ett treårsavtal. Ingångslönerna höjs inte lika mycket. I avtalet primeras de med utbildning och yrkeserfarenhet, som Martin Erlandsson som stått mer än 30 år bakom bardisken. Man kan aldrig få nog betalt, så att säga, men å andra sidan vi har ett fantastiskt kul jobb, för det är det, för man träffar väldigt mycket folk och så där. Men man vill också att det värdesätts, så varje höjning uppskattas. För hotell- och restaurangfacket innebär ökningen att det kvinnodominerade yrket följer den löneledande industribranschens riktmärke. Varje löneförhöjning som blir är ju bättre än inget, liksom. Så då är man ju tacksam för det.